Åh, jag är en fri man. Jag är en lycklig man. Eller pojk kanske, jag vet inte. Eller gubbe. Idag är första dagen utan axellåset. Så cirka nästan över 10 månader sedan jag skadade mig. Så jag är i alla fall på väg tillbaka på något sätt. Jag tänker ge mig för den jag är tillbaka. I alla fall fått tillbaka min fysik. Om jag kan få tillbaka min styrka igen vet jag inte. Om jag vågar lasta tungbänk igen eller träna med 60 plus kilos hantlar. Men på något sätt ska jag tillbaka. Jag tycker vädret speglar ju lite. Vädret speglar ju lite grann bilden av medstuds nu. Så är det så vitt och fint. Det är 20 oktober. Men som sagt, I'm on the way back. Nu ska jag börja få igång en arm som har varit still i 9 månader innan operation. Och sen varit helt still i 6,5 veckor efter det. Så ni kan ju tänka er att allt är totalt sönderrostat. Skuldrapp, kuffar, axel, biceps, triceps, armbåge, allting. Och för att det tar om bröstmuskeln. Som nästan hade dragit sig tillbaka 10 cm vid operation. Så, let's go, Nano on the way. Back. Out. Det var den 8 december. Skulle köra 5x5 på 135 kilo i bänk. Press, bänken. Brukar alltid börja smalt och så går jag ut ungefär ett finger för varje set, eller 1,5. Så jag började smalt, gjorde en 5 på 135, set 1, inga problem. Gick ut till semismalt om man ska säga, inga problem. Gick till medelbrett, tredje setet, 5, inga problem. Sen fjärde set tog jag ut till ganska standard bredd, om man nu skulle se till liksom snittet som tränar. Bank på ett kommersiellt gym till exempel. Och utför rep 1, 2, 3. Och så på fjärde repen, precis liksom i vändningen, så låter det bara som att riva av en blöt hand och hela upp. Och som tur var så, just i det passet så körde vi på en tävlingsbank. Och pinnarna fångade upp vikten. Alltså det här var något som bryter av en kvist. Vikten rakt ner. Och jag var för upp på akuten direkt, inte för att jag hade någon större förhoppning att få någon hjälp. Men jag var tvungen att ta mig vidare därifrån så att säga. Så att vidare till akuten. På akuten fick jag en diagnos av en allmänläkare som vi inte ens analysera den. Upp på röntgen, slätröntgen. Helt värdelöst, syns ingenting. Och efter 9 dagar efter det så får jag komma på ortopeden i Piteå då. Och deras liksom bästa axelkirurg kollar på mig. Ser ut mer eller mindre som ett frågetecken. Efter det så fick jag göra ett ultraljud av en annan läkare. Som då konstaterade att jag hade liksom en ruptur i pectoralis infästningen. Vilket är ganska liksom svävande. Men de vill inte göra någonting åt det, vila, ta det lugnt, så att säga. Ingenting som man liksom vill göra. Tiden gick, 5-6 veckor, kände att ingenting händer. Det blev bättre, så jag tar kontakt med idrottsmedicin i Umeå. Och åker ner dit och får prata med deras duktigaste kirurg. Och även ur en magnetröntgen. Inte bara en slätröntgen eller ultraljud, utan en magnetröntgen. Och läkaren ringer mig dagen efter. Har bokat in mig för operation måndag, det här var en torsdag. Han ringer mig fredag. Och säger att det var inte senan. Eller någon av senorna. Utan det var, du har en ruptur rakt inom muskelbuken. Jag länkar in här, får ni läsa själv det han skrev. Med bild.
Och det han liksom förklarar för mig att det enda vägen jag kan... Det enda jag kan göra är att låta liksom läka, vänta på ärrvävnad och sen börja rehab och liksom steg för steg för steg. Att jag aldrig någonsin kommer att kunna bli i närheten lika starkt som jag har varit. Och ja, har en allmänt liksom totalt sad diagnos. Så att jag börjar rehabba. Och nu är vi liksom någonstans i februari. Liksom jag kämpar och kämpar och kämpar och får tillbaks, får till slut tillbaks rörligheten i alla fall. Men är ju totalt handikappad i övrigt. Så i april så börjar jag känna liksom att det här leder mig ingenstans. Alltså jag har fått tillbaks rörligheten i armen, men jag kan inte göra någonting med armen. Alltså jag kan inte ens trycka upp bildörren, jag kan inte göra någonting, jag kan inte stå och steka. Jag kan inte stå och steka ägg eller någonting, alltså jag kan inte göra något. Jag kan inte ens promenera utan ont. Och jag vill ha mig tid hos medicin 4-5 gånger om. Och varje gång får jag bara höra att det finns ingenting att göra. Det är bara rehab som gäller. Jag går inte att operera. Så dagarna går, veckorna går, månaderna går till och med. Och jag står ju helt still. Jag kan inte göra någonting med armen. Gräset börjar komma fram. Jag har inte ens något snack om att jag ska kunna spela golf. Det är helt omöjligt. Jag kan bara jobba liksom på ren dispens. Genom att inte jobba fysiskt med min skadade arm. Då. Och jag har absolut ingen kraft. Efter att ha tömt internet på bröstmuskelskador. Både YouTube, Google och allting. Vi pratar alltså hundratals timmar. Så liksom kom jag som helst till slutsatsen att någonting är jäkligt fel. Jag prövar faktiskt att hänga upp bröstmuskeln. Jag tog ett svettband. Ett sånt här Björn Borg svettband som man har i ett huvud. Och så trädde jag det in under i armhålan och upp här liksom på andra sidan nacken. Så att jag fick upp bröstmuskeln. Och då kunde jag faktiskt promenera hyfsat utan smärta. Liksom, hade gått 6 månader ungefär, fick jag tag i en läkare i Stockholm på telefon. Och som jag hade hittat i en tråd på ett forum, Body tror jag det var. Och jag ringde upp han på ren vinst eller förlust. Och han svarade, jag kom faktiskt till hans privata nummer. Och han hörde ju liksom hur förstörd jag var. Och jag berättade om alla mina problem, att jag liksom inte kunde. Jag kunde inte träna, jag kunde inte spela golf, jag kunde inte använda armen, jag kunde inte i stort sett jobba vettigt, jag kunde inte, ja, jag kunde i stort sett inte göra någonting alls som jag kunde göra i mitt liv. Allt jag tagit för givet var bortblåst, alltså jag kunde inte ens ratta bilen till vänster, alltså fakt. Så han sa liksom att jag tror inte du har rätt diagnos, men jag kan inte lova någon, men kom ner till mig så ska jag kolla på det. Så jag bokade ett besök hos han en vecka senare, flög ner, började på sommaren. Hade 50 frågor jag ville ställa. Och han klämde då, han ställde sig upp ur stolen, liksom, vi pratade lite så här kallprat och sen liksom klämde han på mig i 10 sekunder och så sa han, jag tror att det är så här. Och jag tycker absolut att vi ska pröva operera. Och jag vart ju såklart väldigt glad, men för mig kändes det liksom, ja, är det verkligen så som man säger, eller är det så som idrottsmedicin har sagt hela tiden, och jag har inte ens fått komma ner på ett återbesök för det var någon idé enligt dem. Men i alla fulla fall så fick jag såklart vänta hela sommaren, för då stänger de ner för operation hela sommaren. Så det gick ytterligare 3 månader där, 2,5. Men 1 september så öppnade han upp mig. Och opererade. Och som tur var så blev operationen lyckad. Och det som då egentligen hade hänt, till skillnad från det som medicin hade sagt, det var just den sternala senan. Jag länkar in en bild här. Den sternala senan hade i stort sett släppt helt. Senan är ganska redig, alltså jag vet inte, man säger att han är 15-20 mm, jag är inte riktigt 100, men han är riktigt redig. Den sternala, men sen har du även den klavikulära, som den övre bröstmuskeln. Och den fäster
framför den sternala. Så, ut bröstmuskeln, ut i armen, fäster den sternala, sen kommer den klavikulära och fäster framför. Så på magnetröntgen så man kan inte ens se det. Så det de såg på magnetröntgen, här var vi liksom vätskeödem som såg ut att vara inom muskeln, men det var liksom totalt fucking fel diagnos. Alltså verkligen fel. Och hon lät som 5-4 elefanter där, brasse. Men så han opererade mig och han kunde faktiskt sy tillbaka originaldelarna. Han kunde, i och med att min sena satt kvar med några ynka trådar, så hade liksom muskeln, där den hade släppt sig, så hade han ju såklart dragit sig tillbaka massor. Nästan 10 cm surran och läkaren efter operation. Men där ändå satt kvar så kunde han ändå liksom ta tillbaka originalsenan. Han behövde inte göra något transplantat eller någonting på liksom senan. Han har borrat hål i armen, stoppat ner ankaren, endobatum som det kallas. Och trätt en tråd då genom dem som kommer upp i armen. Och sen har han då tagit muskeln och trätt tråden genom senan och sytt ihop det, så att säga. Och här kan ni se, jag sätter in här, får ni se hur ärret ser ut. Här kan vi då se mitt ärr. Som är rätt så stort. Jag tror ungefär nästan 13 cm. Och som sagt, kommer då det sternala här. Och så den klavikulära. Så fäster de ju in det här i armen. Och axeln är ju helt borta, som man kan säga. Och främre delta går ju då även här, vilket man syns här. Så han har ju då måste öppna upp mig ganska ordentligt för att lyfta upp den friska delen då, så att säga. Den klavikulära delen han lyfte upp. Och så liksom han ju även måste flytta undan främre delta lite grann. Och så har han ju då opererat bakom där för att få fast den sternala delen. Så. Så att diagnosen efter det då var 6 veckor ish i axellås. I stort sett totalt fixerat så här. Och sen då nu, från och med idag, så har jag fått börja liksom ta av axellåset, börja röra mig väldigt försiktigt. Så nu är det 4 veckor bara för hjärnrörligheten. Och jag har verkligen inga. Här har ni den friska armen, höger armen. Inga som helst problem. Vänster armen. Här tar det stopp. Så jag har en jäkla resa framför mig, börjar få tillbaka rörligheten. Men jag ska gå. Och sen efter man har fått tillbaka rörligheten så är det då att börja belasta väldigt, väldigt lätt. Men innan det så måste jag såklart få igång hela kedjan som jag berättade om. Man måste få igång axeln, jag måste få igång kuffen, jag måste få igång skuldra, jag måste få igång biceps, triceps, allting. Och liksom få bort värsta smärtan i bröstet. Så vägen är lång, men det finns ljus i tunneln och det är 100 gånger bättre. Ändå är liksom inte allt hänt nå på 4-5 månader. Jag är liksom tänkt, ja, ska jag kunna behålla mitt jobb? Kommer någon som är kunna träna? Hur kunde det bli så här? Etc. Så jag skulle ljuga, jag har mått så jävla dåligt. Och allt beroende på skadan såklart, men jag har varit liksom, ja, det var ju så hemskt. Men, nu är vi igång och jag skulle säga nu är liksom trenden nu är som en riktigt, riktig raketkryptovaluta. För varje dag, för varje vecka känns det bara bättre och bättre och bättre och bättre. Så, yes. Så om jag då ska göra någon typ av slutsummering på denna film, så ska jag bara säga som så att att slita av bröstmuskeln är en vidrig skada. Och att, som då i mitt fall, dessutom måste vänta på operation nästan 9 månader gör ju utgångsläget mycket bättre. Men jag kan inte göra så mycket mer än att försöka påverka det jag kan påverka. Sova bra, äta bra och rehabba så seriöst jag bara kan utan att overdo it, så att säga. Och resten är bara written in the stars, kan man säga.
För muskeln är på plats, och man är styvt och stelt och jävligt, så går det framåt vecka för vecka. Så får vi se. Jag ska försöka samla ihop en hel del material för varje månad. Och efter ungefär ett år efter operation tänkte jag sätta ihop en film på hur min rehab och hur min väg tillbaka sett ut. Får vi se. Då har vi kanske lite mera facit på denna misär. Men over and out. Och förhoppningsvis på återseende. Och ett stort tack till ni få som orkar kolla på denna långfilm om min bröstmuskel. Och ni ännu färre som orkade kolla hela vägen. Okej. Nu bara kämpa på. Hej.